Oskar J. Andersson avslutar dagen här på Solvalla och gör det med Infinity Sisu. Som vinner i debuten. Grattis, Oskar. Tack så mycket. Hur nöjd är du med er häst? Jo, men jag är nöjd. Hon är fin. Hon är väldigt vaken som man ser här. Hon springer och kikar på det mesta och har väl inte förstått så mycket av det här med tävlande än. Men hon förstod tillräckligt för att springa snabbast idag. Ja, hur var det under loppet där? Det försvann några konkurrenter. Ja, men vi fick en... Hon sprang och vinglade direkt från starten så att jag kom inte iväg så bra, utan fick göra ett initiativ ganska tidigt för att, ja, men jag, spontant så kände jag väl att jag skulle kunna ha bästa hästen i loppet, och då vill jag hellre göra slag i saken tidigt. Det här var en häst som man hade möjlighet att köpa in sig ganska nära in på den här starten. Ni annonserade ut att det fanns andelar kvar i henne. Ja, precis. Så sent som igår så gick jag ut med att det fanns andelar kvar igen. Och det var några som nappade, så de är säkert glada. Det var inte några av de här. De har varit med längre än så, men de verkar glada i alla fall. Men såg någon ny ägare som fick en vinnare direkt? Ja, precis. Det var flera stycken. Vad kan du berätta om henne mer då? Men hon har haft lite småbekymmer. Det har blivit lite sen. Hon var ju kvalklar redan i maj, april-maj där. Men fick lite småbekymmer och jag har fått rätta till det allt eftersom här, och nu ska vi förhoppningsvis få tävla på istället. Finns det andelar kvar förresten? Ja, det gör det faktiskt. Så att de som har gillat vad de har sett idag får höra av sig helt enkelt. Så kan det vara. Grattis. Tack så mycket. Du, vi måste fråga om loppet innan också, Solvalla Grand Prix, Reed Lillaväck. Ja, jättekul. Han har haft en häftig säsong. Det inleddes ju tidigt här i februari med Margaretas tidiga unga serie som vi vann. Och då föddes ju såklart lite förhoppningar om att vi skulle kunna nå ännu längre, och det blev till och med en derbyfinal under året och en fin andra plats idag, och tanken är väl att han ska göra åtminstone en eller två starter till i år, så att vi hoppas att det blir mer att fira. Bra jobbat. Tack. Vi avslutar alltså med Oskar J. Andersson och Infinity Sisu.